faktiskt i gymnasiet. Jag är från Södertälje, född och uppvuxen, och på gymnasiet så gick jag i Tellgymnasiet. Och på det här gymnasiet så fanns det en gammal fin aula. Och i den här aulan stod en gammal fin flygel. Och jag brukade faktiskt smita iväg från lektionerna ibland och ta mig in där, och så satt jag och spelade. Och en av de låtar som jag spelade då i 16-årsåldern, det var en Queen-låt skriven av Brian May. Så heter Save. It started off so well. They said we made a perfect pair. I clothed myself in your glory and love. How I love you, how I cry. The years of care.